of your skin. I feel the touch of your video för 26-åring. Ni kommer att märka av en otroligt ny mognadsgrad här på kanalen. Jag kommer att prata om olika schackmetoder. Hur man bäst presterar i schack. Samt mycket anatomi. Nej, men nu är jag 26 år liksom. Hur känns det? Inte så bra. Igår var det min födelsedag. Den var inte en så rolig dag. Jag var egentligen bara stressad för att idag ska ju vi fira mig. Så igår på min riktiga födelsedag så var det som bara förberedelsedag. Men som tur är så är man ju vuxen och känner att man behöver kanske inte fira just på födelsedagen liksom. Så jag redigerade hela dagen tills jag gick på promenad och själv hela dagen liksom. Lite kändes det väl. Förutom jag när det plingade på dörren. Och det här var alltså typ klockan 2 kanske. Och jag var jävligt stressad. Jag tänkte, hur jävla länge ska man redigera den här skiten? Så jag bara matade på liksom. Och då plingade jag på dörren och tänkte att nu kommer det. Nu är det ett blombud. Gissa vem det var. Som jag berättade om i förra videon. Så ville att jag skulle gå med i föreningen. Nej, men förstår du besvikelsen? Jag öppnar dörren och bara... Ska man få blommor? Och så står han där. Och vad sa han? Ja, hej, kan jag få berätta om föreningen? Och jag var ju fortsatt stressad och jag tänkte, han kommer inte att ge sig. Så jag bara, fuck it. Jag bara, jag blir medlem. Jag typ ger mig paddan. Så man skulle typ skriva upp sina kontaktuppgifter på hans iPad. Och det kändes, alltså jag kändes inte riktigt bra. För jag skulle skriva in mina kontouppgifter medan han stod där. Och jag sa det, jag bara, kom då ta mina pengar nu? Men det vore ju konstigt om han sa liksom så här. Och sa ja, så han sa ju nej. Har jag gjort något jättedumt nu? Nu är man medlem i föreningen i alla fall. Så vart det till slut. Och han bara, tack, han var jätteglad att jag skulle bli medlem. Alltså det känns, visst känns det här konstigt? Sen började jag säga så fina grejer om Theo, typ så här att han var så fin färg och hade fina ögon. Och jag har aldrig hört någon säga att Theo har fina ögon. Så just där, det var där han fick mig. Ja, men så det var det mest spännande som hände på min födelsedag. Tack till alla få ynka personer som grattade mig, vill man ju passa på att tacka här. Nu vet man vad man betyder för er. Vet man vart man har er, så att säga. Nu skriver mamma, är ni klara? Som jag berättade i min förra video så ska vi nu till Luleå och fira min födelsedag. Bo på hotell, kanske shoppa lite grann på stan liksom. Luleå har ju ändå lite annorlunda utbud. Som sagt, H&M Home, sen har de kanske något mer. Dollarstore har de väl för fan. Nej, jag vet faktiskt inte varför jag fått för mig att H&M Home finns i Luleå. Det var typ det första Fanny sa till mig att det gör det inte. Liksom. Och sen ska vi äta på restaurang. Så det är som det som är planerna. Det blir jag, Mansen och Fansen. Och sen bor ju Fannys kille i Luleå. Så han ska nog också med, tror jag. Okej, då drar vi. Och styr vi kosan norrut liksom. På tar det 2 timmar tror jag. Eller? En halv? 2? Någonstans däremellan beroende på hastighet. Let's go! Gillar du den här låten, mamma? Jag har aldrig hört den. Det är Hannah Montanas pappa. Pappa? Ja. Tyckte du att det var en kvinnoröst eller vad? Nej, men vad fan, det måste vara en gammal gubbe. Hannah Montana är ju själv gammal. Ja, Hannah Montana. Jag kommer inte ens ihåg hur Luleå ser ut. Jag har inte varit där på rå länge sedan. Sist jag var där, det var nog när du hämtade mig, mamma. Och det var alltså en gång när lilla Sandrisen fick en snefylla. Och mamma fick fara att hämta Sandris i Luleå mitt i natten. En äkta mor där. I'm gonna be with you always, always, always. Cause that is what my heart says. Sparkle in your... I'm gonna be with you always, always, always. Cause that is what my heart says. I'm in a better place. Incheckade och klara liksom. Jag måste göra en room tour. Klä på det. Oj! Jag luktar bus. Det kommer ånger på mig. Jag har dubbelduscha. Men du får ju duscha om det. Nej. Det första som kommer in här är att det är en prostituerad kvar från kvällen innan. Det var ett stort rum ändå. Är det här superior? Nej. Och vi har kyl och vi har bärs. Vi kan ringa vem vi vill. Hallå, mitt namn är Lotten. Ja, men hej Anders! Hallå! Hej! Åtta, Anders, jag röntgar mig bara. Okej! Okay. Ja, men vet du vad Anders? Du borde söka hjälp, det är jävel! Nu blev det moln. Det är Guds hus här bredvid. Så är det. Jag hann inte fixa mitt hår. Då ska vi kolla in Umeås utbud på shopping. Jag tror att vi är i Luleå. Ja! Jag har kort hemma. Nej, ta mig. Jag har kort koftan. Exakt, jag har långärmade hodtröja och skinnjacka. Hör mig. Svara du, min mamma. Hur ska jag klä mig? Hur hade du klätt mig om jag var ditt barn? Vad hade för alternativ? 3 plagg är för mycket, något måste bort. Ta av linnet. Jag tar av linnet. Det är det som är bäst. Nej, den där långärmade tycker jag är det. Ja, mellantröjan. Ja.
Har du en mellantröja? Ja. Jag tar av den då för helvete. Det är jag som kille. Men vem är han då? Det är jag. Vem är han? Tjena! Jo! Är det mycket på Snapchat? Nej. Då har vi varit på en affär, då blir det paus. Vad var det? Laxwrap. Kan inte du ha dina bestick? Jag gillar inte att öppna munnen så mycket. Var den god? Ja. Men vad ska jag ha om jag inte ska ha en pant eller Fanny? Vad kan jag annars ha där? Men sådana har jag också ganska många av. Det är som same shit everywhere. Men jag behöver något stort och pampigt på den vita som inte är vitt. Var är den vita? Där jag har under min runda spegel. Det är ingen som har. Jag har bara en vit bänk. Herregud. Nej, inte sån här inne. Ja, men jag tror att den där är inne. Nej. Då? Du vill ju ha en lukt. Va? Har jag sagt det? Jo, nu har jag Julalicia. Ja, den är full då. Vad är det? De här pizzarna. Strutjävel. Vad är det för något? Säkerbra. Ja, exakt. Eller är det white trash? Ja, lite grann. Okej. Okej, nu är vi tillbaka på hotellrummet och piffat upp oss lite grann inför kvällen. Vi ska på en restaurang som heter typ Vilgot. Som hade som en spännande meny. Ja. Nu är det äntligen dags för presentöppningen. Det jag har längtat efter sen igår. Gud vad stökigt det blir på sån här liten yta. Vem ser från vem då? Mamma, Fanny. Så går det Postnord. Sen med leveransen. Jaha! Mattan, jag fattar inte vad fan. Jag tänkte det var en QR-kod eller någonting typ. Ja, tror ni den blir bra då? Ingen aning. Var ska vi ha den? I hallen. Den, ja, det blir nog bra. Jag tänkte byta ut så jävla lite. Mm, det blir nog bra. Åh! Oh! Jag hade glömt det. Gud, vilka snygga! Att de var. Jättesnygga! Var det mer åt tallrikar? Mm. Ah! Yes. Perfekt. Mm. Nu längtar ni tills ni ska komma på middag och sen... Ja, vi växer verkligen fram emot det. Nej, precis. Har det någonsin varit snygga? Nej. Nej, jag har aldrig blivit bjudna på någonting. Gud, vad söta. Åh, stringtrosor! Nej, för fan. Är det här något jag önskar mig? Ja. Ja, gud vad coola. Örhängen. De är skitsnygga. Håller med? Ja, verkligen. Tack, fancy fancy. Ja, då. Oh, snygga. Passa dina nya brillor. Ja, fan vad snygga. Tänk på de här på sommaren. Mm. Jättefina och praktiska. Vad tyckte ni om dem? Nice. De där blir ju aldrig fula typ. Nej, precis. Åh, skön! Sara brukar ju ha jätteosköna skor. Fan vad snygg. Fattar ni vad en brun fot också? Oj, så snygga! Shit! Det är leopard! Ja, visste du inte? Nej, det visste inte jag! Nej, det heter sköldpadda faktiskt. Ja, det var det jag tänkte. Ja, ah, fan vad snygga de var. Passar de till de här? Ja, de var, vi kanske ska ha dem ikväll. Ja, det var det jag tänkte. Va? Nej. Åh, är det hårklänningar? Ja! Åh, oh, gud, så snygga de var. Pärlor var slut. Hårklämma. Det är jätteinne. Få se hur du ska sätta fast den. Ja, det kan jag inte göra nu med det här. Ja, men ungefär. Men man har ju så här. Ja. Det var ju snyggt på fest. Hade inte ni det när ni gick i trean, typ? Skål! Grattis! Tack så mycket, allihopa! Nej, nu är jag full. Va? Jag är jättelätt på verkan. När fan ska ni fatta det? Ja, det var när jag var 14. Ja, precis. Och då spydde jag på bussen. Var det vart du då, Fanny? Jag tyckte inte jag var full då. Varför luktar de här hamburgare? Kan du det? Var det hos dig, Fanny? Har du inte ens sett din trace, Andra? Nej. Den borta. Ska du ha det? Var det är klart? It's your birthday, light it up. Är det klart? Riktigt mysig surrounding. Vad har vi här då? Sticky chicken med... Ja, det var en himla smasha. Friterad... Var det det som var friterad? Ja, Nej, jag sug på det. Det ser ut som köttbullar och spagetti. Mm. Och fy fan. Vad kul är det krispigt. Mm, älskad krispigt. Och här har frinnet, mamma. Var det gott? Du skojar, du höll på det. Nej. Så spännande. Var det här? Jag tog ren, mamma tog regnbåg ravioli. Så jävla. Nej men gud, jag måste få smaka av det. Jo.
Och Fanny har röding. Prosecco så. Prosecco röding. Och fy fan. Det är ju så jävligt. Den här Yorkshire-puddingen, det är ungefär som en ugnspannkaka. Ja, nej, den där. Jaha, okej. Okay. Mm. Det är som en ugnspannkaka med salt istället för socker. Jaha. Mm. Men gud vad gud. Men det här var fantastiskt. Vad bra. Sista rätten, vad var det då? Fänkål höll jag på att säga. Jag menar Frankstek. Jag tänkte det var något på F. Jag har jädrigt god den här, om det är någon glaze eller vad det är. Gelato i alla dess former. OMG. Jävlar vad god pepparkaka. Pepparkaka var otrolig. Var den där var den bästa, tror jag. Ja, den var god. Vi är de nöjdaste gästerna man kan tänka sig. Visst? Ja. Nu spöregnar det. Tillbaka till hotellet. Nu är läggdags. Mina läppar är söll nu. Jag är allergisk mot något, men jag tar aldrig reda på vad. Idag är det i alla fall lördag. Jag sover på hotell och jag sover så jävla dåligt, alltså. Fy fan. När man tänker att äntligen ska man få sova i ett mörkt rum med mörkt läggningsgardin, skön säng. Nej, då kan man inte sova. Det var för varmt. Alltså, jag höll på det. Och jag har gått runt här på natten och letat en termostat. Jag försöker öppna fönstret. Och till, alltså, jag sovde naken. Jag sov naken. Och jag kan inte säga det, för det var så jobbigt. Och varför har jag svullet på läpparna? På ögonen, det är svullet överallt, alltså. Näsan också, va? Du menar med som mamma liksom, som alltid är redo med antihistamin till sin dotter. Så jag är skittrött idag, men alltså, restaurangen igår, alltså det var det godaste vi alla har ätit i hela vår liv. Alltså det var helt otroligt. Jag vill bara dit igen. Alltså jag direkt jag började tänka på den där renen. Alltså renen, det var fan min favorit, tror jag. Renen med vaniljmos och ja, det var så mycket spännande grej. Alltså det var verkligen en alltså smakupplevelse. Jag har hört talas om att det finns något med smakupplevelse. Och det var det vi fick igår. Och glassen där, gelato vi fick efteråt. Som var otroligt många olika smaker. Alltså det var så jävla gott. Ni måste fara dit om ni någon gång är i Luleå. Eller om ni inte är i Luleå, så far fan hit. Jag flyttar fan hit. Jag kommer åka hit många mer gånger. Ja, det är ett måste. Restaurangen heter alltså Vilgot. Och det var så fin inredning också. Alltså supermysigt. Hör ni, jag är frälst. Alltså det här var en av mina bästa födelsedagar. Den här och min förra var de bästa födelsedagarna. Det trodde man väl inte, att det skulle bli så här bra när man kommer upp i åren. Nu är mamma i duschen och jag sitter och dricker Pepsi. Får man göra det innan frukost? Jo då, för ni var 26. Men ikväll är det alltså dags för Emmas 20-årsfest. Och hur ska man palla med det? När man har svullet överallt, man har inte sovit något. Och man har fortsatta hårproblem. Nu blir det packa, hotellfrukost och så dra hemma. Men varför inte sådär på golvet? Ja, det vet jag inte. Det är något du... Förra gången du fick sådär. Vadå? Läpp och gångspalt. Ja. Hade du ätit någon jordnöt då? Nej. Jag tänkte om du åt... Men näsan brukar ju inte vara så här stor. Brukar jag ha så här stor näsa? Har du stor näsa? Jag tror att det är så lätt där då. Nej, jag tror det är jordnötter. Du måste vara lite försiktig med. Jag har aldrig ätit jordnötter år sedan. Nej, men alltså du åt ju det igår. Nej, jag åt dem ju aldrig. Vi skulle ha nästa gång vi är två nätter så vi kan kaffa på restaurangen två gånger. Nu åker vi. Restaurant. Äntligen fick jag glasögonen. Gud, så jävla härligt. Jag måste skaffa linser alltså. Ja. Nu är Skybar. Det missade vi. Vi var för trötta, för gamla och trötta. Nästa gång. Det var mammas lite taniga frukost. Jättebra kille. Snygg är det? Ja, men det är han är inte singel. Han har två små barn. Jag är jättefin kille alltså. Va? Du har inte hindrat män förut. Nej. Saknar du ditt motspel? I veckan. Det här är ett körsbär. Jag tror jag dör. Man binder liksom ingenting på det. Alltså nu får det fucking vara nog. Nu blir Sandy sån här. Ja men alltså jag är HSB. High sensitive person. Ja, HSB. High sensitive bitch. Alltså.
Borta bra, hemma bäst, som man säger. Och nu är det dags att göra sig klar för firande nummer 2. Hejera mig vilken helg. Men jag har sett alla Robinson. Igår såg jag avsnittet när Claes berättade, alltså Claes är fucking bästa människan som finns alltså. Nej men igår på morgon då såg jag avsnittet när Claes sa så här, alltså jag älskar Len och jag älskar Claes och de två bor i grottan, alltså mitt liv kunde inte bli bättre. Men då sa ju Claes så här att han gillar ju Len jättemycket och att han tror att de kommer att tälta tillsammans på fritiden efter Robinson. Och jag tänkte det, min högsta jävla dröm, det vore att få tälta med Claes och Linn. Jag fick tårar på riktigt när han sa de borde. Och vet du vad jag tänkte när Nick åkte ut? Alltså det var så, alltså då tänkte jag så här, ifall sjukvården hade gjort så där på mig i våras, nu vet när jag var så jävla trött, då hade de ju tagit med mig. Jag hade min egen Robinson här hemma och jag hade inte ens några pengar att vinna. Jag hade Robinson fast utan tävlingar, ensam, utan det sociala. Det var bara svälten jag sysslade med. Jag tror det, alltså jag hade exakt som Nick, enorma bröstsmärtor. Det är ju läskigt nu när jag sitter här liksom och skämtar om det. funny times liksom. Nej fy fan alltså, det var inte värt det. Jag är inte kung. Stressed out situation som vanligt, men jag har inte haft det lätt. Alltså mitt ansikte just nu, alltså det är så torrt så att jag ser för jävligt ut. Vi ska dra nu. Det här är kvällens look. Blazer, grå jeans. Inte så kul, men jag har ett ganska kul halsband. Shit, många liksom. Då åker vi mot Emmas birthday. Wow. Kolla här. Mimosa-baren. Så jävla fint som du fixar det. Häll upp vin, 2 tillsätt juice. Avsluta med valfri topping. Gud så fint. Jättebakis, för så kanske det ser ut som det. Nu ryker håret. Men det är alltså dagen efter det party. Det var jättekul på party. Emma hade ju styrt upp det så jävla fint där med... Fan, filmade jag ens på det? Sådana. Emma hade ju styrt upp det skitfint i alla fall. Och sen så for vi ut på min älsklingsklubb Rustik. Och det var jävlar vilket drag liksom. Men sen hade man en diskussion som var lite med karriärlar. Fan alltså. Man slutar aldrig förvånas. Jävla idioter som finns överallt. Men förutom det, väldigt kul kväll. Och nu är det alltså morgon och jag är lite bakis. Men det börjar kännas bättre liksom. Men det är alltid såhär, vet du, man vaknar, det har ett helvete. Sen tar man en dubbel tre och ja, då är det bättre. Och sen jävlar brukar det gå ut för sig ganska snabbt. Men den här dagen har jag väntat på hur länge som helst nu. Jag tar ut håret. Och... alltså jag ska ju dit på tisdag och det är söndag idag. Så det känns så här lite vågat. För ni vet att jag känns som att jag alltid har otur i livet. Så jag är rädd, jag är livrädd att ta ut håret. Och sen så kommer det hända någonting. Alltså flyget är inställt. Marielle bara nej, typ så här, jag fattar ni? Och att jag ska hamna i en situation som är ännu värre än den jag har just nu. För alltså nu har jag tagit bort några extensions. Och jag har ju sagt att jag har haft det här i ett halvår. Ja, det är alldeles för länge och det är alltså... Jag vet inte hur jag ska få ut det här håret faktiskt. Jag är rädd att det lilla håret jag har lyckats spara ut igen kommer att försvinna. Fan, jag måste ladda batteriet i kameran. Alltså, det är såna tjorvar. Jag har aldrig haft såna tjorvar. Åh, det luktar jävla ciggfest, krog, rök. Åh, fy fan. Nej, men så det jag tänkte göra nu är att hoppa in i duschen. Hej, balsam i hela håret. Låta det sitta i. Och anledningen till att jag tar ut det nu är för att vi kommer inte ha tid. Alltså, jag kommer att vara lite om tiden. Jag ska hända med flyget hem från Uppsala. Kolla liksom. Ser ni? Ja, så här jävla illa har det varit. Och det kliar. Och det dras. Det är ett fucking skapbo vi har arbetat med här. Och jag är så trött. Orkar inte göra någonting, men nu ska jag då försöka duscha. Jag tror jag dör. Jag krossade precis min mobil. Alltså det här är ju ett fucking skämt alltså. Nu var det värre än vad det någonsin har blivit. Jag dör! Skulle ha tagit på ett skal. Hur skulle du kunna skälla på dina barn när du är värst själv? Precis. Är det någon del som är klar? Mm.
alltså. Det blev som jag misstänkte, ni vet, man börjar känna sig lite pigg typ så klockan 12 och sen går det käpprätt åt helvete. Det var en jävligt seg dag. Jag har inte ens orkat prata någonting. Nu ska jag inte ens sova. Mamsen kommer i alla fall hit och alla tjorvarna är faktiskt ute. Trot eller ej, det gick faktiskt enklare än vad jag trodde. Och nu ska jag sova. Och sen ska jag bara sova en gång till. Och sen är det dags för ett nytt hår. Oj, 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 så vi ses snart igen. Är ni redo då för transformation? Jävlar vilken transformation det kommer att bli. Tack för allt. Godnatt.